God morgon. God morgon. Vad ska du göra idag? Klippa håret. Klippa håret? Det ska bli tjusigt i skolstarten. Ja, vad jättebråttom. Hej då, lycka till! Det är torsdag och jag, Naeli och Uno sitter här utanför frisörsalongen för Santino ska klippa sig. Det är hans första gång hos frisören så han var nog lite nervös. Plus att han inte gillar att klippa sig så det ska bli spännande att se hur det blir. Han behövde klippa till sig innan skolan börjar också. Så att han inte får en hopsnickrad frisyr hemifrån. Och vi är sista minuten som vanligt. Så de har precis gått in. Det är 5 minuter sent. Är det gott, Santi? Det regnar ute. Men Santi var så taggad på att gå ut. Så vi ska gå ut i åskovädret och regn och vädret. En jättesnabb promenad, va? Okej, okay, är ni med? Vi drar nu då. Jag fick den. Är du med? Mamma, pokebollen var på dig. Den kommer ut nu. Okej, har du pokebollen nu då? Oj, vad det blixtrar ute. Är det här så bra då? Jag tog en... Jag fick med av den där sockergrejen där borta. Tycker ni inte det är läskigt att vara ute när det åskar? Nej. Nej? Nej. Jag tycker det är läskigt. Alltså, det är inte jätteläskigt. Jag tycker bara det är obehagligt. Mm. Jag har inte duschat på en hel vecka nu då? Mm. Var det kul att gå ut? Ja. I regnet är ändå lite galet. Ja. Ja, spring då får jag se. Här finns det en jättebra vattenpöl man kan hoppa i. Precis här vid ögonstället. Där ja. Kom igen då. Passa på nu. Vill du också testa hur det känns att få regn på sig? Även fast du inte kan hoppa i vattenpölen än. Då kör vi. Är du med? Ah nej, det var jätteläskigt! Backa, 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 backa! Backa, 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 backa! Hur gick det? Det var ändå lite kul. Kolla, ser du? Hon är kall. Åh, det är kallt ute. Vi stoppar om den lilla bebis. Tja. Ja, du kan inte få känna så igen. Och jag ska se hur det kommer i 5 sekunder. Okej, okay. Ska jag räkna nu då? Klara. Färdiga. Gå. 1, 2, 3, 4, 5.
Kan du? Ja. Kom då. Nej, ska du inte krypa igenom? Ska du inte krypa igenom? Jo. Kom då. Jag kör en bonus. Att jag ska trättla igenom det här i 5 sekunder. Okej, okay, en bonus. Klara, färdiga, kör! 1, 2, 3, moink! Oj, kolla på din rumpa, det är pisseblöd! Nu ska vi ha hand- och fotavtryck här i vattenpärlen. Här finns det torra plattor! Oj! Där. Tror du att de undrar vad det är för någonting som kommer här när händerna och fötterna är sådär nära? TV-sen nu? Ja, nu är det du. Oj. Jag tror att de här barnen kommer bli sjuka lagom till skolstarten efter det här. Nej. De är galna, dina syskon. De är helt från vettet. Helt från vettet. Den här är perfekt för mammor att sitta på. Men Santi! Vad gör du? Santi! Vad ska det där vara för något? Jag får en liten kropp här. Hörru! Ska du också bli så där galen när du blir stor som din storebror? Ska du också bli så där galen som din storebror när du blir stor? Vet ni vad jag tror? Vi går in nu innan ni blir sjuka. Kolla på min. Det är bara den som att ingen del. Titta här, min rumpa ser ut! Jag ser. Du, Santi. Ta på dig skorna nu så går vi hem. Innan ni blir sjuka. Det är inte så långt kvar till skolan börjar. Och tills du fyller år. Du vill inte vara sjuk på din födelsedag till skolstarten. Så gå in och värma oss nu. Det här är helt galet. Vad tror ni pappa säger innan han får se det här? Så de säger rackarns bananer. Jag tycker att vi passar på att gå hem medan det inte regnar så mycket.